För att få svaret så ber jag Börje ta med mig till Matojärvi, ishallen där allting startade. Vad här är Börje? Alltså. Ja, titta där uppe. Är det din tröja? Ja, en tröja här och så är det inte någon. Här är vi ska köra straffturné mot Anders Börje och tävla. Först inte tre kommer vinna. Så gick in. Jag gjorde målgest. Jo, men det har vi gjort många gånger utan att jag gått in. Det var bra, det har jag hört förut. Nej, det ska man säga till dumma. Ja, men det kändes att det gick. Ja, jag jublade. Det var en mål. Det står 2-2. Ja, just. Avgörande. Ja. Ja, det är avgörande. Det är roligt när han skjuter också. Jag älskar skott. Ja, men det ser ut att han har spelat mycket mål, så han vet vad han gör. Han är jävligt duktig faktiskt. Imponerad. Fan, men den var inne den där. Då hade du inte riktigt här. Då hade jag vunnit. Men du spelar NHL. Ja. Men alltså, var du rädd då? Visst var man lite kanske rädd ibland, alltså, men ändå inte. Ibland kan man säga så här. Det var, när det var slagsmål, ibland hamnade man längst underst. Mm. Och med någon jävel på som bara stod så här och matade. Mm. Ja, då var det inte så jävla roligt egentligen. Nej. Då åkte man ju på mycket stryk. Men det var aldrig så att du backade undan eller? Nej. Alltså det är rätt intressant ändå. Aldrig rädd. Ja. Men uppe i huset? Det har du ju varit livrädd för. Jag har väl aldrig varit. Ja, men rädd har det ju varit att ta fighten. Nej, men det, ja, på det sättet. Jo, men alltså, du har ju varit rädd. Ja, visst. Hur kommer det sig? Ja, det är fan. Det är en jävla bra fråga. Men jag tror det är mer känslor bakom det. Det är en annan sak. Mm. Ja. Vilken jävla härlig människa. Om man ser det när han är här inne på isen och träffar de här smågrabbarna. Han står kvar liksom i 20 minuter efter mig. Skriver autografer, tar bilder, ser till att de får hans klubba. Han säger liksom, det här, det är det här som är viktigast för mig. Han blir tårögd. Vilken hjälte han är.